Med vetenskaplig tidskrift avses här en akademisk tidskrift som innehåller artiklar vilka är granskade av experter inom området. Hur kan man då ta reda på om en tidskrift har som syfte att publicera vetenskapliga artiklar? Här följer några olika sätt som du kan använda för att ta reda på det. Ett sätt är att söka upp tidskriften i databasen Ulrichs webb för att se om den är vetenskapligt granskad, det vill säga peer-reviewed. Sök på tidskriftens namn. I beskrivningen av tidskriften står det då refereed yes. I beskrivningen definieras även tidskriftens innehåll, content type, som academic scholarly, det vill säga akademisk vetenskaplig. Ett annat sätt är att söka upp tidskriftens webbplats för att där se om de har uppgifter och information såsom aims and scope, syfte och omfattning, det vill säga tidskriftens ämnesinriktning, editorial board, redaktion, där bland annat uppgifter om de sakkunniga rådgivande experter, så kallade referees, som granskar och bedömer artiklarna finns med. Samt instructions to authors, författarinstruktioner. Här är ett exempel från tidskriften Sport, Education and Society på var du kan hitta de här uppgifterna och informationen. Under rubriken About this journal finns aims and scope. Här finns också editorial board med uppgifter om vilka som ingår i redaktionen. Under rubriken Authors and Submissions finns Instructions for Authors. Nästa exempel är från tidskriften Utbildning och lärande och visar var du kan hitta uppgifterna och informationen. I presentationen av tidskriften står det att artiklar granskas enligt gängse peer review-process. Vilka som ingår i redaktionen och de sakkunniga presenteras. Under rubriken om tidskriften finns uppgifter om tidskriftens syfte. Här finns också författarinstruktioner. Tidskrifter presenterar uppgifterna och informationen för att tyda ut om det är en vetenskaplig tidskrift eller inte på olika sätt. Det är inte alltid som man använder samma terminologi eller sätt att uttrycka sig.